God morgon! Välkomna till lite av en Saras guldstund i trädgården. Det är lördag morgon, jag har inte pratat många ord den här morgonen utan istället begett mig ut i trädgården. Och det här är mitt allra bästa knep för att lyckas och arbeta det som krävs i trädgården och också ha den här stunden som som fyller mig med energi och glädje när man är alldeles själv. Och då är det morgontid. Gå upp långt innan familjen vaknar, bara bylta på sig och pinna ut i trädgården. Och murvla brukar jag kalla det för. Ni ska få följa med under den här morgonen. Jag har inte bestämt exakt vad jag ska göra för någonting, men det ska resultera i 2 videor i alla fall. Och det här är den första. Och det vi ska göra idag är egentligen ingenting på den här platsen, utan jag ska gå och göra det viktigaste och det roligaste först, men det som också oftast blir uppskjutet. Och det är nämligen att skörda. Och det jag ska skörda idag är körsbär. Det här har jag sagt flera gånger och skrivit om i mina kanaler. Ett av mina mål med odlingen. Vi är ju en ganska stor familj, vi är 4 barn och 2 vuxna. Och så var det också när jag växte upp, så jag har 3 syskon. Och min mamma, hon var jättenoga med att råvarorna till den mat som mina föräldrar lagade skulle vara bra. Mycket hemodlat och framförallt märktes det på området sylt, marmelader, saft och såna här saker. Där hemodlade bär och frukter var liksom huvudingrediensen. Vi åt nästan aldrig någonting som var köpt på det området. Och när jag själv blev mamma och började odla i min trädgård så var ett av mina mål att jag skulle vara självförsörjande på sylt. Och det tog några år att nå dit, i första hand för att det tar tid för liksom bärbuskar och frukt och sånt där att komma upp efter att man har planterat det. Så är du ny med trädgården så är det verkligen ett tips. Alltså sätt bärbuskar, fruktträd först av allt så att det blir ordentligt med skörd inom några års tid när buskarna har vuxit till sig då. Och nu är ju jag där i min trädgård så här snart 15 år efter att jag började odla. Och nu står vi bredvid det här är inte ett träd, det här är en körsbärsbuske. Buskkörsbär kallas de för. Och sorten heter lettisk låg. Jag har flera varianter i trädgården och den här är den som har presterat bäst just i år. Och just körsbär är lite av en speciell frukt så för mig, eller bär. Därför att den är väldigt exklusiv. Körsbär, ja det vet du hur de ser ut. Att varje jäkla bär innehåller en kärna. Och när man ska ta tillvara på körsbär och göra liksom sylt och marmelad och såna här grejer så måste man ju liksom först pilla ur den här kärnan. Och när man gör det för hand så tar det ju oändligt lång tid. Och det är så liksom saftigt och kladdigt och jobbigt. Men det här är ta mig fan det godaste bäret. Så varenda gång som jag har gjort någonting med körsbär som småbarnsmamma så har det varit en liten exklusiv batch med någonting. Därför att det tar så himla lång tid att ta hand om bäret. Å andra sidan, om jag plockar en jättestor skål full och sätter på matbordet, då äter alla upp den. Fort som 17 går det. Så det är ett väldigt uppskattat bär. Skulle jag göra stora mängder sylt
så säger alla bara glufs, glufs, glufs och så är det slut också, fastän jag har jobbat jättemycket med detta. Så det är liksom inte... Det har varit lättare att göra typ rabarbersylt och plommonsylt och såna här saker. Men i år är det ett kanonbärår. Jag har jättemycket körsbär både här och också i min andra lilla trädgård. Plus att jag sedan några år tillbaka har en körsbärsurkärnare. Och för alla som älskar körsbär så är ju det här bara, ja, det är stora grejer, va? Så att idag ska jag skörda körsbär. Jag skördar kontinuerligt i takt med att de blir mogna, så det här är inte sista och det är inte första gången som jag skördar. Och sen ska jag visa dig hur jag kärnar ur med den här körsbärsurkärnaren. Så hoppas jag att du blir lite avundsjuk eller åtminstone sugen på detta, för körsbär är ju så tacksamt. Nu ska vi ta de bären som är mest mogna, och det ser man ganska tydligt för att de har ju lite olika röd färg. De här är ju väldigt mörkröda och de här är ljusröda. Och de här är mycket sötare och saftigare. Och dessutom en fördel med de bären, de lossar väldigt lätt från busken. Så de är så otroligt lätta att plocka. I min andra trädgård har jag klarbär. De är svåra att plocka utan att själva kärnan sitter kvar på trädet. Men de här, när de är mogna, så lossar de perfekt. Just när kidsen varit små och man behövs liksom väldigt mycket som förälder. Svårt att komma ifrån och stå liksom jättelänge och bara plocka bär på en och samma plats. Då tröttnar ju alla. Då har jag haft som mål istället att jag liksom avsätter en viss tid. Så jag plockar järnet i 1 timmes tid. Och så blir det vad det blir och så tar jag hand om det eller så bara stoppar det i frysen. Så att jag har sparat det. Men det är sällan som jag har liksom hela dagen när jag bara plockar bär. Det har jag liksom inte klarat av i mitt föräldraskap eller i vardagen. Och nu praktiserar jag väl ungefär samma sak, fast jag har lite mer tid. Och då är det också lite lättare nu när barnen är äldre. Man blir inte avbruten lika lätt, vilket är jätteskönt. Men just det här att när man har de här resurserna och vill plocka mycket, man kan ju praktisera samma sak bara på sin trädgårdstid när man ska ut och jobba i trädgården. Liksom. Att istället för att se att man måste bli klar med någonting, tänka att jag gör det bästa jag kan under den här tiden som jag har till mitt förfogande. Och sen får man försöka känna sig nöjd. Nu är det sista grenen kvar här. Kolla. Jag får så här, min frukostmage väcks. Jag vill bara ha. Jag nämnde sortnamnet för er. Lettisk låg. Och detta är alltså en buskkörsbär. Det finns flera varianter och jag kommer faktiskt inte ihåg hur många plantor som jag har. Men det tar ju några år för dem att komma upp i en storlek där de verkligen ger skörd. Och körsbärsträd är vi ju annars vana vid. De blir ju så jäkla höga och man kommer ju liksom inte åt att plocka bären. Men se här nu, liksom en buske, vad kan den här vara i år? Låt säga att den är 5 år eller någonting. De blir ungefär 2-3 meter höga och det gör att bara på en enkel liksom, trappstege eller en sån här liten trädgårdsstege, man kommer upp och kan plocka allting så jättebehändigt. Och merparten av skörden sitter precis liksom i ansiktshöjd. Det är ju otroligt smidigt. Så nu har jag bara gått liksom runt här och plockat av det som är moget just precis nu. Och då är det ju minst en lika stor skörd kvar som jag kan ta nästa vecka när resten har mognat. Perfekt. Från den där lilla busken så har jag ungefär i år skördat 2 kilo urkärnade körsbär hittills. Och då har jag varje gång som jag har skördat så har jag lagt bären i en påse eller en burk och stoppat in dem i frysen helt enkelt. Och nu är det dags för mig att ta hand om den här skörden. Och innan jag skaffade mig en körsbärsurkärnare så
fick jag helt enkelt ta då en kniv och dela varje körsbär, alternativt trycka ut liksom kärnorna så här. Och det blir så otroligt slabbigt, för körsbär är ju väldigt, väldigt söta, och är det varmt ute så kommer det en massa getingar och det blir bara otroligt besvärligt. Och då fick jag tips någon gång för flera år sedan, jag kommer inte ihåg av vem eller om det var i min medlemsgrupp eller så, men någon tipsade mig om att Sara, det finns körsbärsurkärnare. Och då började jag med att köpa nästan som ser ut som en liten tång, tänk dig en liten sked med ett hål i botten. Man lägger sitt körsbär i den här håligheten och sen så trycker man med ett litet redskap med övre delen av tången, plupp, så att kärnan åker ner genom det här hålet i skeden. Gott så, men fortfarande lite omständigt liksom hålla på och sitta och plutta med det där. Då var det någon annan som sa, Sara, det finns en annan körsbärsurkärnare. Och eftersom jag då älskar körsbär och också har planterat en hel massa körsbär i min trädgård, så köpte jag, och den är väl använd ska jag säga. Och det här är en liten apparat som är ovärderlig. Jag har redan innan den här videon görs tipsat mina medlemmar om detta, för att ofta är det så när jag tipsar om någonting så tar grejerna slut. Jag föredrar fortfarande att göra det här utomhus. Det kan bli lite slabbigt. Nu är manicken klar att användas. Och så sätter vi en liten låg bytta där. Och sen är det dags att ösa i lite körsbär. Ska vi ta lite pö om pö. Det är alltid också en massa hundhår i mina bär. Får man på köpet. Och då, det är ju samma teknik som den här mindre körsbärsurkärnaren som jag har också då. Det finns en liten ränna här liksom där körsbärna åker ner. Men så körsbäret åker ner i den här rännan. Och sen trycker man ner en pinne som så att säga trycker ut själva kärnan ur körsbäret. Får med sig körsbäret upp i den här lilla utfarten. Och då åker körsbäret sen ut ur kärnet. Ibland är det ett eller annat som passerar. Men de här körsbärna ser liksom sen ut som de gör när man köper dem på burk. De har liksom ett litet, som ett kryss upp till, ner till. Och sen är de bara tomma på kärna. Det är som magi. Och jag tycker det här är så jävla roligt eftersom jag har körsbär som en verklig liksom, favorit. Så då går det ju oerhört fort. Man plockar. En lärdom när man använder den här, det är att det bästa är när man får in den här bra rytmen. Då fastnar inte så mycket. Om man gör det bara lite försiktigt så är det större risk att körsbärna fastnar i och kletar fast och grejer. Och det roligaste av allt är ju så här sen när man får koka sin sås eller körsbärsmarmelad. Jag är sen jag var liten väldigt förtjust i såna här Anton Berg chokladgrejer. Plum i Madeira och du vet såna här grejer. Och också en av dem som alltid sörjer att de här körsbär i likör i Aladdin-asken är borttagen. Jag älskar smaken av körsbär. Och just körsbär tillsammans med den här lilla touchen av smaken av kärnan och själva lilla mandeln inuti. Den kombinationen är ju så god.
Och det kan man sitta och fantisera om när man körnar ur sina körsbär. Slutspurten. Sista körsbäret. Det känns ju jätteroligt. Först har man lagt lite tid, men inte alls för mycket tid på att plocka. Och sen går det på bara några minuter. Och göra det arbete som annars skulle ta liksom en halv dag. Det är som när man går 1 timme i skogen och plockar du vet, ett halvt ton med trattkantareller och sen måste man sitta och rensa och torka det under väldigt lång tid. Nu häller jag bara av lite saft härifrån. Tack apparaten. Så gott. Urkärnade körsbär när de ligger så här i all sin saft, det låter lite grann så här som nyfiskade krabbor som de blåser ut liksom lite luft. Det låter ungefär likadant. Ett nätt litet morgonjobb. Lätt att skjuta upp, i alla fall i min trädgård. Det är så mycket som ska göras och ofta fokus på att få ner lite plantor och sådär. Men det här känns alltid så himla härligt. Man skördar någonting litet varje dag så här. Vinbär, körsbär, blåbär eller vad det nu är för någonting. Det blir så gott sen och jättevärdefullt i vår mat helt enkelt. Här var en som hade slumpit igenom. Vad vill man säga med detta? 1. Skaffa dig en körsbärsurkärnare. Någon typ. 2. Sätt bärbuskar, fruktträd i trädgården. Nästan det första du gör när du har en trädgård där du vill odla. Det tar några år innan såna här grejer etablerar sig, kommer upp i storlek så att det blir skörd. Det är ofta som odlare hör av sig och säger att det växer inte. Den här busken är 2 år gammal, jag får ingen skörd. Det tar många år i vissa fall förrän saker börjar att ge skörd. Och 3:e tipset, satsa på en körsbär av busktyp som ger bra plockhöjd och rikligt med körsbär. Så med det tackar jag för nu och ger mig vidare ut i trädgården för nästa arbetsmoment, denna Saras guldstund. Morgontid i trädgården i Skillnadens trädgård. Tack för idag.